Ja, det är kyrkoval i år och jag står här tillsammans med en person som är första namn i Skara stift i valet till kyrkomötet. Och det är inte vem som helst utan det är en person som har en gedigen erfarenhet av att arbeta med förvaltning i Svenska kyrkan. Och du kan väl presentera dig själv och berätta lite grann om vad du har gjort. Ja, Björn Lohrmark heter jag och jag har engagerat mig i Alternativ för Sverige i kyrkovalet nu 2021. Därför att jag tycker att Svenska kyrkan har gått i fel inriktning egentligen ganska många år. Det drivs frågor, hbtq-frågor, klimatfrågor, flyktingaktivism som inte kyrkan egentligen ska ha som huvudverksamhet utan kyrkan har andra värden. Det ska samla svenska folket. Och tyvärr har vi ju fått uppleva en stor utträdesvåg de sista decennierna. Och det tycker vi är väldigt olyckligt. Och jag vet att du har en del kritiska synpunkter och även konstruktiva synpunkter på hur kyrkan borde arbeta. Ja, jag tycker givetvis att allt fokus ska ligga på att få tillbaka svenska folket till kyrkan igen. Och det ska göras med ordentliga aktiviteter, handlingsplaner. Att Svenska kyrkan och kyrkans ledning egentligen lägger sig platt för vänsterliberala idéer och inte satsa på att få tillbaka svenska folket i kyrkan är nästan skandalöst. Vi har tappat 2 miljoner medlemmar sedan 1972, 1 miljon medlemmar sedan 2008-2009 och det saknas handlingsplaner. Det är ju många som tänker på precis som du gör när det gäller de här frågorna och i Alternativ för Sverige så vill vi betona att kyrkan ska hålla ihop svenska folket och inte splittra det. Sen kan man inom ramen för en sammanhållen folkkyrka ha många olika politiska ståndpunkter. Man kan dra olika konsekvenser av sin kristna tro. Men som sagt var många av oss upplever att det har blivit väldigt ensidigt. Ja, nej, men jag håller med. Och som tidigare kyrkos- och fastighetschef i både Lunds stift och Skara stift så har jag lärt känna kyrkans fantastiska organisation, vilket arbete som läggs ner i barngrupper, i diakonin, musikverksamheten som är enormt stor och betydelsefull för människor. Men allt detta får mindre och mindre resurser när svenska folket lämnar kyrkan på grund av att den är vänsterliberal. Och det är faktiskt så. Och det måste Svenska kyrkans ledning ta på största allvar. Och därför kandiderar jag för Alternativ för Sverige. Jag kommer driva de här frågorna stenhårt på kyrkomötet om jag kommer in. De ska inte få en lugn stund innan vinden har vänt och vi får tillbaka svenska folket till kyrkan. Ofta tänker vi på kyrkan som organisation eller som apparat med biskopar och präster och anställda och teologer och så vidare. Men det är ju också så att kyrkfolket är också en viktig del av kyrkan. Apparaten är till för kyrkfolkets skull och för de som ännu inte har kommit med i kyrkfolket eller som har lämnat kyrkfolket därför att man är missnöjd med det ena eller det andra. Svenska kyrkan har ju hållit ihop svenska folket i 1000 år kan man säga och varit en röd tråd för vår orientering i tillvaron. Och Jesus gav ju en missionsbefallning att gå ut till hela världen, till alla folk och göra dem till lärjungar. Och folkkyrkan är ju det vanligaste sättet att organisera kristet andligt liv genom historien och genom alla de traditioner. Vi brukar ju säga att vi har 3 stora kyrkotraditioner. Vi har den ortodoxa kyrkan, vi har den katolska kyrkan och vi har den evangeliska protestantiska kyrkan. Och folkkyrkor finns i alla de grenar av kristenheten som den mest naturliga och viktigaste organisationsformen. Det är därför vi pläderar för folkkyrkan. Det är inte så att kristendomen är en individualistisk religion som bara tänker på individens välbefinnande. Folk är skapade av Gud. Folk har fått olika språk, skiljer sig framförallt genom olika språk. Skillnaden i språk har lett till olika historia och olika traditioner. Och det är den ordning som Gud vill ha i världen om vi får tro på Bibeln. Sedan har vi också våra klimatfrågor, vi har hbtq-frågor som är lite grann kärnfrågor i Svenska kyrkan också. Givetvis ska Svenska kyrkan ta ställning i vissa
i vissa politiska frågor. Det kan man aldrig komma ifrån. Men det ska aldrig vara grundbudskapet från kyrkan att lägga sig i politiken. Ja, problemet har ju blivit att det uppfattas som allt för ensidig koncentration på en 3-4 olika frågor. Samtidigt som vi vet att det finns mycket mer nyanser och skiftande uppfattningar bland kyrkfolket, och det måste också få komma till uttryck. Kyrkan får inte framstå som ett politiskt parti, utan kyrkan ska vara en miljö där man kan diskutera, där man uppmanas att engagera sig i samhällsfrågor. Men inte så att kyrkoledningen ska dela ut pekpinnar precis hur man ska göra och hur man ska tänka. Och det är tyvärr det som många reagerar på, och det har lett till kyrkoutträden. Man uppfattar att man får pekpinnar som där man inte ens själv kan tänka. Och den här utvecklingen har ju också varit förutsedd. Bland annat den danske kyrkoministern som heter Bertil Haarder för några decennier sedan. Han förutsåg detta, att om kyrkan blir ett slags politiskt parti, då kommer det att leda till massutträden. Och det är precis det som har hänt. Det är så här, man väljer de vänsterliberala frågeställningarna då som är på modet nu i både rikspolitiken, kommunalpolitiken och även nu Svenska kyrkan. Då splittrar man svenska folket. Det finns så mycket olika uppfattningar om de här frågorna. Och kyrkan ska vara en samlande kyrka. Alltså frågeställningarna som kyrkan ska driva ska samla svenska folket, samla de kristna, ingenting annat. Sen ska vi givetvis diskutera klimat också och HBTQ-frågor också. Men det ska inte styra agendan. Det är oerhört viktigt att koncentrationen läggs på svenska folket. Vi kan inte anpassa oss till islam som socialdemokratin gör och tro solidaritet. Det svenska folket kräver en svensk folkkyrka och ingenting annat. Och jag tycker att både socialdemokratin och Svenska kyrkan är ute på minerad mark och har tappat både karta och kompass. Så vilket steg de än tar så smäller det, och det är inte bra. Jag tror att alternativ för Sverige har kartan och kompassen. Så rösta på oss. Det är ju tyvärr så att när det gäller islam så är man väldigt tyst från den officiella kyrkoapparatens sida. Går man ut till medlemmarna så finns det bestämda åsikter om vilka värderingar som är kristna och vilka som inte är det. Men kyrkoledningen är väldigt ängslig för att röra vid de här sakerna. Och i längden är det inte en hållbar inställning. Människor måste få en orientering om vad islam är, lika väl som kyrkan ska orientera om vad kristen tro är. Så ska det vara, men det ska inte ske någon anpassning till någon annan religion. Det är helt fel väg att gå, och det kommer vi vara en röst för på kyrkomötet om ni väljer att rösta på oss. Vi kommer att driva de här frågorna. Ja, det finns många människor som har en tydlig uppfattning om vad islam är för någonting. Men man är som sagt var väldigt lågmäld och väldigt rädd från Svenska kyrkans ledande företrädare att röra vid de här frågorna. Ja, och kyrkan har tagit tydlig ställning när det gäller så kallade flyktingar som vi kallar för migranter. För de har varken flyktingskäl eller annan status att vara kvar. Vi talar framförallt om de afghanska männen som är 8-9 tusen. Det är fel att kyrkan ska vara en uppsamlingsplats eller ge skydd åt icke-flyktingar. Dit ska inte min kyrkoavgift gå. Och självklart så ska vi integrera människor, men de måste ju kyrkan ta officiellt ställning för att de inte ska behöva lära sig språket. Och det är ju fruktansvärt för de människorna som inte ges möjlighet att göra det. Jag förstår inte den ståndpunkten. Kyrkan talar ju mycket genom sitt budskap om omsorg om människor, eller kärlek till människor. Och att i dagsläget så är det mest kärleksfulla man kan arbeta för vara återvandring. Det är kärleksfullt gentemot dem som har problem med att anpassa sig i Sverige.
som kanske som aldrig hittat något arbete i Sverige eller som längtar tillbaka till det land de kom från ursprungligen. Och det är också kärleksfullt mot svenska folket, för att vi kan inte ha hur stor belastning som helst av migranter där som sagt var många inte har flyktingskäl. Det är någonting som vi behöver åtgärda, och det är ju uppenbart att det är åtgärder på gång på det politiska området. Men kyrkan ska inte motarbeta vad svenska folket vill i de här delarna. Jag tycker att svenska kyrkan verkligen ska vara en folkkyrka och återväxten för att få tillbaka medlemmar och för svenska kyrkans överlevnad in i framtiden. Så det är barn och ungdomar vi ska satsa på. Rakt av. Jag tror att många har lämnat kyrkan därför att det handlar om besviken kärlek. Ärkebiskopen ska ju sluta att twittra, för att det blev så mycket negativt motstånd på Twitter när hon yttrade sig. Jag tror också det är ett uttryck för vad jag kallar för besviken kärlek. Man vill ha en kyrka, men när man känner att kyrkan sviker och inte stöder, då uttrycker man sig på ett vulgärt sätt många gånger. Ja, det blir en frustration. Det blir en frustration. Ja, men samtidigt, visst, det är näthat och dåligt omdöme på internet är inte bra. Det kan vi hålla med om, men frustrationen är så stor hos många människor. De vet inte hur de ska uttrycka sig. Och då blir det lätt att tangenten slinter när man sitter i sin ensamhet. Men jag återkommer till det här med barn och ungdomar, för att det är en otroligt viktig del. Jag tror jag läste kyrkans tidning här om dagen att nu ska de slå på stora trumpeter och ska satsa 14 miljoner kronor som ska delas ut i stiften nu för digitalisering, för musikverksamhet, för konfirmationsverksamheten. 14 miljoner kan ni för gemene man låta som mycket pengar, men det är en liten pyttedel. Om man slår ut det på 1350 församlingar så blir det 10 000 kronor. Och då är det 3 000 till musikverksamhet, 3 000 till... Det är inga pengar, det räcker inte till någonting, utan det måste kraftsamlas och göra mycket större ekonomiska insatser och hjälp till församlingarna för att få tillbaka ungdomarna. Vi har församlingshem som står tomma. Ofta ligger de centralt i orten där man bor, bredvid kyrkan. Varför inte locka dit ungdomar, göra lite aktiviteter, musikverksamhet, du kan göra uppträdande, starta insamlingar till välgörande ändamål, fånga ortens ungdomar till kyrkans verksamhet. Och det är en del man kan göra, men det finns oerhört mycket annat också. Någonstans måste man börja. Och alla de här frågorna kommer vi driva på kyrkomötet ute i stiften för Alternativ för Sverige. Mm. Ja, pengar är naturligtvis nödvändiga för att kunna bedriva en verksamhet, men samtidigt minst lika viktigt är engagerade människor som finns i kyrkans olika sammanhang. Och det är också en sak som vi vill arbeta för, att människor ska ta med sig sitt nationella och patriotiska engagemang in i kyrkan, så att vi skapar en verklig känsla av att vi har en svensk folkkyrka, ja, där man kan arbeta för det gemensamma bästa, svenska folkets gemensamma bästa, men också andra folks gemensamma bästa. För att få ideella och arbeta i svenska kyrkan, så måste svenska kyrkan öppna sig för svenska folket. Det är bara så. Det är vi som är stommen i det här landet. Och satsa på oss, och ni kommer få mycket, mycket tillbaka. Vi måste lära oss att ha respekt för att det finns olika uppfattningar. Majoritetsuppfattningar och minoritetsuppfattningar. Men det är inte sagt att en minoritetsuppfattning nödvändigtvis måste vara fel. Det kan bli den som visar sig vara den rätta uppfattningen i framtiden. Ja, och det måste bli tydligt att alla de här olika inriktningarna har sin plats även i kyrkan i en respektfull samtalsklimat. Mm. Avslutningsvis så vädjar jag till svenska folket, till ni som är anslutna i kyrkan. Ni som ska rösta i kyrkovalet, det är alla från 16 år uppåt. Rösta på Alternativ för Sverige. Det är en röst på kyrkans framtid.